Hej, jag heter Jan Einarli och jag är ordförande i Wikimedia Sverige. Vi vill få fler kvinnor att skriva på Wikipedia. Genom tiderna så har ju alla uppslagsverk och övriga kunskapsnedteckningar mest skrivits av män. Och det här har ju såklart gett en vinklad bild av hur saker och ting beskrivs. Exakt hur är det kanske lite svårt att veta, men jag tror alla kan vara överens om att om man inte beskriver saker från alla synvinklar så kommer det bli obalanserat på något sätt. Och nu finns ju uppslagsverket Wikipedia på internet som alla kan vara med och skriva. Men de senaste undersökningarna visar att det är endast 9% kvinnor som faktiskt skriver. Och det här är inte bra tycker vi. Det är någon typ av självcensur. Och det här vill vi ändra på. Och vill vi ha en socialt hållbar utveckling så måste de här grundläggande byggblocken som hur kunskap skapas och sprids vara balanserat och med mångfald. Så hur ska vi ändra på det här då? Ja, vi vill ju först och främst informera om att det här är ett problem, för det tycker vi att det är. Och det vill vi göra genom att hålla olika workshops. Och de här kommer också leda till att man kommer över den här tröskeln till att börja skriva på Wikipedia utifrån att man skulle tycka att det är svårt. Och vi vill ju också få en massa feedback på vad upplever ni att problemet är? Vad är det som är svårt? Varför skriver inte kvinnor på Wikipedia? Så där får ni jättegärna hjälpa till genom Twitter, Facebook eller e-mail eller hur som helst. Kontakta oss. Skriv kommentarerna här nedan så kommer vi att läsa och ta till oss. Så hjälp oss att få in fler kvinnor att berika vår kunskapsbas.